Joakim och Caroline Kejverts familjelycka, bilden bekräftar. Caroline Kejvert och Joakim Rickling fann varandra i Bonde söker fru. Paret har sedan dess fått två döttrar tillsammans. Nu visar Joakim och Caroline upp familjelyckan för följarna. Joakim Rickling, 32, och Caroline Kejvert, 34, startade sin kärleksresa 2017 i realityprogrammet Bonde söker fru. Sedan dess har mycket hänt för paret. Idag bor paret på en gård utanför Enköping och tillsammans har de döttrarna Vilda och Molly. Caroline brukar dela med sig om familjens vardagsliv på sin blogg, men i skrivande stund har det inte publicerats något nytt inlägg på ett par veckor. Däremot är både Caroline och Joakim aktiva på sina Instagram-konton där de nu delar med sig av sina lyckliga bilder och inlägg från deras resa till Florida, USA. Joakim Rickling och Caroline Kejverts familjelycka, visa det bästa. Under två veckors tid har Caroline och Joakim varit på semester i soliga Florida tillsammans med sina två döttrar. Andra familjemedlemmar till Caroline och Joakim har också skymtats förbi bland deras inlägg från resan. I ett nytt inlägg från Joakim skriver han: att visa det bästa från Disney World i 10 bilder är troligtvis omöjligt, men vilken dag vi hade. Den första bilden är tagen precis innan vi lämnade för kvällen, ser skapligt trötta och svettiga ut efter dagens alla intryck. Wow, säger vi, wow. I bildkarusellen ser vi den lyckliga familjen när de besöker äventyrsparken Walt Disney World Resort i Florida. Här delar Joakim även med sig om resan de tog från Cape Coral till Key West i Florida. Följarnas reaktioner på Joakims inlägg, kärlek. I kommentarsfältet är det många följare som igen sig, några berättar om när de själva besökt nöjesfältet medan andra passar på att skicka lyckohälsningar till Joakim och familjen. Ni är en sån underbar familj och följt er sedan Bonde söker fru. Ni är helt fantastiska, skriver en följare. Minns Disney World med kärlek, kommenterar en annan. Antar att tjejerna tyckte det var jättekul. Vi var där utan barn, så fantastiskt. Ha en fortsatt fin resa, skriver en tredje följare.